Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ännu ett avsnitt utav Islamologiskt under månaden Ramadan i vårt koncept vi kör som heter I väntan på iftar. Idag så har vi i vanlig ordning med oss vår älskade Sheikh Salahuddin Barakat och även vår ärade, älskade broder som har kommit ner hela vägen från Göteborg för att sitta med oss idag, yes. Johannes Anjuro. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Hur mår ni idag? Mår bra? Alhamdulillah. Vad som helst i närvaron av er. Yes, alhamdulillah, detsamma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Välkommen till Malmö. Tack. Tack. Hur känns det? Ja, det är fett att vara här. Det är fett. Vad tycker du om Malmö? Jag älskar. Jag tycker om Malmö mycket. Alltså, det känns lite mer kontinentalt. Det är lite mer... hur ska man säga? Det är lite mer... inte mångkulturellt, men det är lite mer öppet. Alltså, man kan vara lite mer... säg så här. Göteborg är väldigt, väldigt, väldigt segregerat. Mm. Väldigt segregerat. Som ni märker, ja. Är Malmö väldigt svårt att beskriva. Det måste upplevas. Ja. Är det här en podd för att liksom få turister till Malmö? Det måste ju komma och uppleva Malmö. Kan du lite skånska? Får vi höra? Okej, vad kan man säga om Malmö? Det är liksom... Vad tycker du om Möllevångstorget? Ja, Möllevångstorget. Jag har varit mycket och drällt runt innan jag blev muslim. Så var det ibland och drällde runt så. Jag kom ner hit och läste poesi och sådana grejer. Poesi? Ja. Vet du vad ordet mög betyder? Mög betyder så belaj, liksom lögn, trams. Ja, ja, typ skit. Ja. Men det var ett bra försök. Det var en sån riktig betaskånska. Ja, men snacka inte mög, liksom. Det, ja, det kan jag väl, har jag väl fattat. Ja, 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 ja. Alhamdulillah. Nej, så att som sagt, det var ett tag sedan vi hade ett avsnitt. Ja, det känns jag har varit borta. Jag har varit borta. Lite förkyld också. Ja, exakt. Ja, kan man lugnt säga. Jag var, först så var jag utomlands i 5-6 dagar. Och sen tog jag med mig världens förkylning på vägen hem. Så idag är första gången jag känner mig som människa igen. Så det är nice att vara tillbaka i studion. Om vi nu kallar vår biblioteksstudion. Alhamdulillah, det känns hemma i alla fall. Men som sagt, under den här månaden så kör vi konceptet I väntan på iftar, som de flesta känner till vid detta laget. Och vi kommer fortsätta med det ikväll. Och då har vi med oss vår ärade gäst, Johannes Anjuro, där vi tänkte samtala lite med honom, där toucha lite på vem han är och vad han sysslar med, men med huvudfokus på vem vi är idag och vad vi har fokus på idag, helt enkelt. Så, micken är din. Bismillah, om vi kör en snabb resumé. Jättesnabbt då. Ja. Jag född i Borås, bodde i Borås ganska länge. Flyttade till Växjö, Araby i Växjö. Bodde smålänning. Där. Smålänning. Smålänning, egentligen. Jag försökte undervisa skåningarna om första torsdagen i mars. Ja. Som ni inte vet vad det är. Men det, ingen vet. Som ingen bryr sig om. Ja, Allah. Titta vilken arrogant. Ja, typiskt, typiskt. Ja. Herrefolks ideologin som jag är. Det som ingen bryr. Ja. Ja. Bort med det egentligen, alltså det är det. Bort med det. Men alhamdulillah, jag bodde i Växjö, sen bodde i Borås, bodde här och där. Gräv loss det. Ja, alltså fick gärna tillbaka Skåne, bit ut det mot någon av de här ölfabrikerna som finns i Danmark. Det är deras... Nej, det vill man inte ha. Ölfabriker. De flesta svenskar. Va? Ja, det vill de kanske ha. Vi är svenskar, vi vill inte ha det. Handla. I alla fall. Så jag började skriva poesi när jag var 16, 17, 18. Egentligen började det med rap. Det var den här tiden när man på rappa. Precis, liksom. Det känns lite så sent att börja som 17-årig med poesi. Men nej, vet jag. Det vet jag inte. Men jag höll på och du vet, rappa. Jag var ung, tillhör den generationen när alla skulle rappa på något sätt. Vad hette ditt gäng? Vad hette din gäng hade vi inte, men vi hade en grupp som vi hade 1000 olika namn. Uh-huh. Ja, vad hette vi? Ett tag hette vi Red October. Red October? Ja, vi var liksom vänster. Ja, men vi var vänster liksom. Ah, ja, ja. Che Guevara-tröjor och den grejen liksom. Det var liksom vår nisch, Red October. Det var mög. Men hur som helst. Hur som helst. Jag höll på med det. Sen upptäckte jag, via det så upptäckte jag poesi. Poesi är ju lite mer sant på något sätt än rap. För mig var det liksom. Mm. Alltså det var lite mer möjligt att säga
här sitter jag på en bänk och, så, yeah. och känner mig dyster. Ja, yeah, det är inte kul att rappa om en blomma. Liksom. Ja, exakt. Ja, så jag började skriva poesi då och publicerade en bok, min första bok någon gång när jag var 23 och så. Jag blev muslim när jag var 28. Mm. Alhamdulillah. Efter en lång historia som jag har berättat 1000 gånger, för kan man väl nästan googla. Så jag kan den i hjärtat. Ja, alhamdulillah. Det är en del av för det som är en del av vår religion här i Sverige att kunna min... Nästan. det åtminstone för konvertiter. Jag kan den i hjärtat. Åtminstone för konvertiter. Ja. Nej, för det som är intressant, för de som inte vet, för nästan, vi pratade om det tidigare idag, jag och Johannes, att för nästan precis 7 år sedan idag så gjorde ni två en podcast tillsammans, Muslimska perspektiv, tillsammans med vår älskade broder Salih. Och här sitter vi idag 7 år senare. Alhamdulillah. Men i det poddavsnittet, så väldigt så här utdraget och genomförligt, utförligt, så berättade du... Det är kul att du säger väldigt utdraget. Ja, men jag menar... Jag tänkte på att idag så skulle vi inte gå in i detalj. Det är utdraget. Det är nästan samma. Nästan samma, potato potato. Alla är kritiker, ja. Men i det väldigt detaljerat, ja, det var väldigt så detaljerat. Gick du igenom hur du blev muslim. Yes. Och det som är häftigt är att det är typ en historia jag har berättat vidare till andra. Bara, jag vet en kille, han blev muslim så här. Riktigt fett. Så, tamam. Okej, så du är poet, lämnar rappen bakom dig, gör poesi om att du sitter på bänkar och sånt. Mm. Och sen... Blev jag muslim. Och egentligen när jag blev muslim så slutade jag också skriva poesi ganska mycket. Mm. Och började skriva romaner. Därför att jag pratade med en vän om detta igår faktiskt. Och kom på detta att ni vet när man skriver poesi. Mm. En viss sorts poesi. Modern, liksom sekulär poesi eller vad man ska säga. Alltså inte Rumi och Burdan och så. Utan man skriver modern poesi. På något sätt så handlar det om att försöka hitta något som låter, något som blir sant på grund av bara hur man säger det. Därför att det finns ingen sanning. Mm. I det moderna paradigmet finns det ju ingen objektiv sanning. Alltså, nej, man har kastat ut Gud och kyrkan och allting. Va? Mm. Och, så då går man där med sin lampa i avgrunden och så hittar man en mening bara som är sann. Som är, liksom, men det, som är sann en stund. Mm. Stora träd är som hästar som virvlar bort i floden. Är det sant? Är det? Men det känns sant då kanske när man skriver det. Liksom. Så det är en sorts... Man håller på att smida fram sin egen sanning hela tiden med poesi. Och det här är ju... Och sen... Och finna islam är ju att finna sanningen. Mm. Och säga det är ju naturligtvis... Det är ju att häda i den moderna religionen. Och säga jag har funnit sanningen. Mm. Men det är ju att finna något. Det är din sanning. Mm. Ja. Ja, och det är liksom är det, ja. Men det är ju att ha funnit urberget som är så här är det. Så för mig så det där med att sitta och hålla på med poesi, det liksom löstes upp och försvann. Och då började jag skriva romaner istället, skriva berättelser, skriva en bok om min farsa. Okej, så det var liksom inte att du slutade skriva? Nej, inte alls. Annat fokus. Annan sorts skrivande. Jag vet, berättelse, alltså skriva berättelse är något annat. Mm. Det är ju en annan sorts skrivande helt enkelt. Så då började jag skriva romaner för men många ser du på det här, för du rör nu en intressant sak som vi har berört lite grann. Och det är det här med urberget, eller med att du har hittat sanningen. Mm. Så, saker så som de är. Ja. Kan du uttrycka det? Hur har du känt under din tid som författare? Är det någonting du kan uttrycka eller självcensurera dig själv? Alltså hur förhåller du dig till det här? Det svåra är ju att när man har hittat sanningen. Det svåra är ju att beskriva det för någon annan. Mm. Så att de kan se det som man själv ser. Det är ju inte helt lätt att göra. Liksom. Och det är inte helt lätt att göra bara med språket. Mm. För att egentligen så tror jag att det kräver också adab egentligen tror jag. Alltså
hur översätter man adab? Etikett, ja, på något sätt. Och sen, ja, egentligen är det mer det, tror jag, som pekar ut. Ja, men alltså, det, sanningen blir ju intressant för om man tittar på vissa människor så ser man de har funnit någonting. Han har något. Man tittar på andra människor och tänker, han har ingenting. Han har ingenting. Han har inte funnit någonting. Och det är ju inte... Alhamdulillah, för min del så är det liksom våra muslimska lärda som jag ser det i. Det är de som jag ser det i. Det är en, vi pratade om Tarim en gång innan i en podd. Så. Alltså att man... Jag kan se det i muslimer. Man ser det i människorna i Gaza. Jag tror det är många, många, många människor som ser det i människorna i Gaza. Som inte vet, de är inte muslimer. De vet inte vad islam är. Men de tittar på de här människorna. De tittar på en farfar som håller sin dotter i famnen. Och kysser hennes ögon. Och hon är död. Liksom. Min själs själ. Ska du inte vakna? Men alhamdulillah, vi säger alhamdulillah. Människor tittar på det och tänker, jag vet inte vad det är de har funnit, men de har funnit något. De har funnit något, och då kan de bli intresserade. Då kan de bli intresserade. För annars finns ju redan, allt finns ju redan. Det är bara att klicka, googla vad tror muslimer på Wikipedia. Så är det ju hyfsat korrekt liksom. Så hur... I teorin. Ja, sen, men hur förmedlar man detta till människor? Hur förmedlar man lite människor? Det är svårt. Det är liksom något jag har på brottats med på olika sätt. Liksom. Ska man göra det? Det är också så. Jag pratade med Omar lite kort om det innan. Det är också så. Vi lever också i ett land där det nästan är sättet att berätta det är att hålla tyst om det. Yeah. Och sättet att, och om man börjar prata om det så tänker de, det där vill jag inte ha något. Men om man bara, nej men det är för mig. Det är nästan som att det är svårt är det, att tala om. Och det är ofta, du vet, när profeten sallallahu alaihi wa sallam kom till Quraysh, så det var inte en lätt sak att säga till dem, det här är det sanna. Ja. Han bemöttes ju av en del av det vi bemöts av, på olika sätt kanske, men det är samma rot, det är samma grund. Och är vi kanske för Jag tror det. Ja, för att, alltså, genom att säga att det här är sanningen så samtidigt säger du att allt annat är inte sanningen. Ja, men det är inte, ja, så är det. Men för mig tror jag det också har varit så här att jag som författare så har jag nog tänkt liksom att vet inte. Att folk inte, jag tror jag tänkte egentligen så här att mitt jobb är inte heller att säga det här är sanningen. Mm. Mitt jobb är liknar mer. Nu kan jag vad som finns i en om katastrofen kommer. Men mitt jobb liknar mer att bara vara som författare en man som håller ett dött barn. Mm. Och sen kan folk tänka, jaha, är han muslim? Mm. Så kan de leta upp det. För om jag skriver en bok om... Så har jag tänkt. Så har jag tänkt länge. Nu har det har ändrats lite grann för mig faktiskt. Jag har berättat det för Omar, jag har nämnt det också. Jag har börjat skriva en sira. Som är den profetiska biografin. Alltså biografin. Ja, alhamdulillah. Det kommer ta lång tid. Det är ju en ocean som man dyker ner i. Liksom. Vi har sabbar, inshallah. Ja, inshallah. Och det är någon sorts... Jag menar, jag tror att det känns som att det är en tid när det kommer klarhet till världen. Mm. Genom de här människornas lidande. Liksom. Och genom lögnerna som... Ni vet, allt det här, va? Det känns som att det kommer klarhet och som att det också är så här, okej, tamam, det här är islam, att det behövs också, tror jag. Jag tror att det finns väldigt många människor, det är någonting som också har slagit mig, som är så här, ni vet, man växer själv in i att okej, men det är faktiskt människor som är intresserade av detta, som längtar efter detta, som behöver få, jag tror att Sverige behöver verkligen få islam presenterat för sig. Mm. På ett autentiskt och vackert sätt. Det är en tanke som har slått mig. Det är, du vet, i författarbranschen, eller om man ska säga det. Det måste vara den konstigaste branschen som finns att ha kollegor i. För att
du kan ha en kollega, men ni gör ingenting som liknar varandra ändå. Men ni är ändå kollegor liksom. Mm. Och jag tänker på de här senaste månaderna som börjar närma sig ett halvår. Om det inte är redan ett halvår, subhanallah. Mm, ja, du har ändå tagit ett ganska tydligt ställningstagande, även om du inte har liksom störtat det ena eller det andra, utan men du har markerat för vad du tror på och så här, om du förstår vad jag tänker. Ja, ja. Har du känt av eller stött på motstånd från något håll liksom innan inom... du kommer till dig, jag vet att det skedde en förändring. Mm. Första taget så sa du inte något eller så mycket. Nej, jag skrev inte något. Det tog ett tag innan jag skrev något. Vad hände med dig? Och varför? Och sen blev det väldigt mycket. Mm. Vad var det som skedde där? Alltså... Dels så var det så här, jag var rädd för att bli anklagad för att vara antisemit. Mm. Den där anklagelsen hänger ju liksom som ett sånt domoklessvärd, som det heter. Alltså ett sånt svärd som gungar över människor som talar om Israel-Palestina-konflikten. Och min upplevelse är också att den kommer ganska irrationellt. Man kan inte riktigt veta, okej, nu skriver jag detta. Det här kommer uppfattas som antisemitiskt. Mm. Som det ju är med andra frågor kan ju vara sådana. Liksom. Det kan man ju fatta. Om jag skulle säga någonting som är tydligt, låt säga antifeministiskt. Ja. Då skulle jag veta, tamam, det här kommer ge upphov till kritik. Folk kommer säga, han har blivit en... något nu, en insel eller något. Mans... ja, något sånt liksom. En sån alt-right kille. Ja. Men frågan om antisemitism är mycket mer mångformig. Den kan komma vad som helst. Den kan komma att man bara... Som vi vet så kan den komma om... Jag menar, Noam Chomsky som är judisk är antisemit i folks ögon. Enligt de här definitionerna. Så att jag var orolig för det och var försiktig därför. Jag var försiktig därför. Och sen var det också för att jag var... Men det var också för att jag var trött på att vara en författare som har åsikter. Jag var så trött på att vara en författare. Jag har liksom alltid varit en författare som har åsikter, åsikter, åsikter. Rasism. När man liksom är i rampljuset, förväntas man ha åsikter. Både och. Det är både och. Det, i min generation har det varit så lite grann. Alltså i min författargeneration så är det många författare som har kommit fram som har varit ganska... tagit ställning liksom. Som har varit, det har ju varit min generation liksom. Skriva öppna brev till politiker och bla bla bla. Så. Och jag var så trött på det. Och lite grann var jag, kände jag så här, jag stod inte ut med mig själv och mina åsikter. Och så jag hade inte skrivit någonting riktigt offentligt, sådana åsikter på länge. Så det var liksom, hur ska jag ens formulera någonting? Jag visste inte riktigt hur jag skulle formulera någonting. Men sen var det, jag menar, man ser dessa bilder som kommer. Och jag var tvungen att skriva någonting. Jag var bara tvungen att skriva någonting. För att egentligen så är det ju så, för att jag tänker så här. Om jag möter de här människorna på domens dag och de sa, vi stod och skrek. Detta hände mot oss, berätta om oss. Och jag var så här, nej men jag, vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Och ja, alhamdulillah, så då skrev jag en text som publicerades i Aftonbladet. Och sen en till text som publicerades i ETC. Men fick du typ påtryckningar? Hej, varför använder du inte din röst? Eller? Nej, ingen som kritiserar liksom, vad säger du? Alltså jag var ändå... Det var inte så... Jag väntade inte så länge. Nej. Ja, jag hade inte ens uppfattat att det fanns en tystnad. Men det var också så här... Jo, det kan man tänka mig att man kanske kände. För att... För både jag och min fru pratade om det. Att vi var så här, men jag vill inte heller... För det var också så här, jag kände verkligen så här, jag pallar inte att ha en åsikt. Jag hatar att vara i offentligheten och ha åsikter. Som jag kan tänka mig att du gör också, liksom, som också håller på. Man hatar detta. Hålla på. Så, och sen när man sätter igång och skriver, då ringer journalister. Vill du vara med i det här debattprogrammet? Nu är du plötsligt inne i någon... Och så, jag var så trött på det. Så trött på det. Och...
Men det som förändrades var att det gick från att men jag låter bli för att jag är trött på det och det är inte bra för min själ. Min avsikt med min tystnad förändrades från det till rädsla. Det var först var det en autentisk tystnad som var jag vet inte vad jag ska säga om det. Jag vet inte för jag kan inte fråga bla bla bla. Sen märkte jag själv att men det förändras till att men nu är jag tyst för att jag är rädd. Nu är jag tyst för att jag är rädd. Och då kände jag att det var viktigt att gå emot den rädslan. Liksom. För annars blir man en förkrympt människa. Man kan inte leva som en förkrympt människa och bara sitta och vara tyst av rädsla för sina, vad det nu är, försäljningssiffror eller sin karriär. Då får de väl ta det. Jag själv kände mig typ inte för att jag skulle ha samma räckvidd eller så här, men man kände sig lamslagen. Och då tänkte jag sen efter ett tag så liksom jag kan inte göra något, även om det bara är på Facebook, även om det bara är till ens egna inre nätverk. Men jag kunde inte sätta ord till saker och ting, utan då blev det bara att jag bara postade bilder. För du vet, bilder, alltså, det är en klyschig, en bild säger mer än 1000 ord, men det är så. Och det är som, vad sjukt att du använde det här exemplet med morfar eller farfar som pussar sitt barnbarns döda ögon liksom. Det var en av de grejerna som bara var, där blev jag förstörd inombords när jag såg det, och det fick jag inte att reflektera typ hur hanterar jag denna situationen och de känslorna som uppstår inom mig, och vilken rätt har jag till att reagera ABC när jag ser han här mannen liksom i flammornas hetta vara så här stark och föregå med sånt gott exempel. Det öppnade reflektion. Ja. Vilket det fortfarande gör. Du nämnde en grej innan idag när vi satt i, jag vet inte om det var ni som pratade i bakgrunden eller någonting, men det var, vet att man fångar sig själv med att inte bry sig inom citationstecken lika mycket som kanske 10 oktober. Klart man bryr sig, men den här normaliserandet har typ kommit inom en och påverkat en. Har man märkt att man kanske inte skriker lika högt längre och postar lika mycket längre, men man har sorg fortfarande inombords. Så det är en konstig balans däremellan med att inte ge upp sin kamp och fortsätta bli köttad och motarbetad av en annan sida och finna sig själv däremellan, typ, men vad gör jag? Vad gör jag? Det är... Alltså för mig så är detta, alltså det som folkmordet i Gaza har lyft upp är att det är ju en kamp som sker på så många olika platser och nivåer. Yeah. Det som sker, Gaza är bara en manifestation, en fruktansvärd manifestation, men ondskan är ju mycket mer vidsträckt än Gaza. De hade inte kunnat göra Israel, de hade inte kunnat göra det de gör i Gaza om inte ondskan hade varit så förankrad i en stor del av världen. Både väst och öst, tyvärr. Alltså, och det går så djupt in att det går in i våra hem, det går in i tv-skärmarna, det går in liksom i skolorna. Det är en ondska som finns överallt som vi är förpliktigade att på något sätt kämpa emot. Alltså, vi har en del i den kampen. Det har varit en medial kamp, absolut. Det är en militär kamp. Men det är också en moralisk kamp på något sätt. Om vad det innebär att vara människa. Vilka värderingar faktiskt. Och jag tror att det som har varit, som jag har sett som en seger, är att väldigt många, även icke-muslimer, har insett att det här är ondska. Och faktiskt höjt rösten. Alltså den kampen har Gazaborna segrat i, skulle jag säga, i den mänskliga kampen. Och där det har vi alla haft en plikt att delta i. Så har jag sett det, och det är liksom så jag har gett mig in i det. Jag vet att jag inte kan ha en direkt påverkan på vad som sker där nere, mer än någon sadaka som skickas eller någon dua som görs om den tas emot av en svag människa liksom som oss. Men den här större kampen, den är väldigt viktig.
Och att man faktiskt ser det som en kamp. Ja. Och alhamdulillah, det är allt fler som har deltagit i den. Det är allt fler som har vänt sig till Gud, vänt sig till religionen, vänt sig till det rätta helt enkelt. Jag vet att många tycker att det är egentligen, vadå, svart och vit och ondska mot godhet, det är inte så ljus mot mörker. Jo, men ibland är det så. Mm. Och det Raza har gjort tydligt att det har lyft upp det här. Det här är en tydlig ondska. Ja. Och kan du inte stå mot det, så säger det någonting om dig som jag inte gillar. Mm. Det är inte så här relativismen och den postmodernistiska och det som du sa innan, att det finns ingen sanning. Det i princip har fallit bort lite grann. Och jag tror också hos många muslimer, och någonting positivt är att många muslimer har tappat det som har ibland varit medvetet, ofta undermedvetet, någon slags mindervärdeskomplex. Moraliskt mindervärdeskomplex. Där man ser det här liberala som men friheter och så vidare. De smakar inte så gott när det väl... Det är, ja, verkligen, verkligen. Är du med? Alltså, ja, med det helt och hållet så är det verkligen. Alltså, det är, min känsla är också så här, jag pratar med folk om detta. Min känsla är också så här att som muslim så är jag förvånad över att... Som muslim så har jag alltid trott, de tror på det själva. Ja. När de säger så här, men mänskliga rätt... När de säger så här, ja, inte alla, men... Alltså vissa, de här liberaler, den som... Alltså DN-liberaler, om man ska säga det. Liksom. När de pratar om mänskliga rättigheter. Vi måste ändå vara på en 10-årig muslimsk tjej och publicera artiklar i våra tidningar. Ska hon verkligen ha de kläderna? Ska vi inte plocka av henne hennes kläder? Och ska vi inte... Jag har ändå tänkt, de tror på det själva. De tror på det själva. De tror att människan har en okränkbarhet. De tror att varje liv är heligt. Individen är så helig så vi måste bomba sönder Saddam Hussein. Vi måste bomba sönder Libyen. Vi måste stänga ner varenda muslimsk friskola. Så helig är individen. Liksom. Och det som folkmordet i Gaza har visat, det är att de inte tror på det själva. När det kommer till kritan, när det kostar dem någonting själva, när det, då kastar de ut det. Då finns inte det där. Tyvärr. Jag kan respektera de som är konsekventa. Ja. Även om jag har en annan åsikt. Mm. Men de har varit väldigt få. Ja. De har varit väldigt få. De har funnits, de finns där. Som är konsekventa, som talar ut, som står för sina, det kan vara liberala, vänstervärderingar, det kan vara vad som helst. Ja. Men som är det hela vägen ut, så att säga. Ja. Jag kan respektera sådana. Mm. Men de har varit väldigt få. Ja. Väldigt få. Ja. Men sen, jag har också sett, alltså det har verkligen varit en sån, du frågar mig med kollegor, liksom. Det har verkligen varit en tid när vissa människor som jag tänkte så här, de känns som karriärister. Mm. Alltså de gör sina val, de gillar den här boken, de har den här åsikten, för de ska bygga sin karriär. Liksom. Och andra människor har jag tänkt, men de är autentiska. Men det är väldigt tydligt att det, man vet inte. Det är också det, man vet inte. Man vet inte vad som döljer sig i människor när det kommer till en sån här fråga. När det faktiskt kostar det någonting då att ta ställning mot att slita sönder barns kroppar och svälta ihjäl en civilbefolkning. När det kostar något att säga, jag tycker det är fel. Det som borde vara det mest självklara. Då får man se, jaha, den personen som jag tänkte till där, man karriärist, de ställer sig också och säger, nej, det är fel. Alltså också människor som det kostar mer än vad det kostar mig. Mig kostar det inte egentligen någonting. Därför att om jag är cynisk så är det också som mitt varumärke. Liksom. Alltså det har alltid varit sådär, men som en sån samhällsengagerad författare. Och folk gillar ju inte när jag blir en sufi och bara, jag har några åsikter och jag vill bara liksom sitta hemma. Det är inte det folk vill ha av mig. De vill att jag ska skriva. Så för mig kostar det inte någonting. Men det finns människor som det kostar någonting. Det finns ju folkkära artister och folkkära författare och så, som betalar ett riktigt pris för det. Som ändå gör, det här är rätt och därför så står jag upp för det.
Det är som det finns ju en vers där Allah subhanahu wa ta'ala säger att han skapade al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Han skapade död och liv för att pröva er i att uppvisa vem utav er som har den bästa av handlingarna. Mm. Alltså prövningen lyfter fram vem som är vem helt enkelt och vad som är vad. Det är det de här svåra tiderna gör. Mm. Så att men alhamdulillah vi tröstar oss i slutändan i att allt tillhör Allah och allt ska återvända till Allah subhanahu wa ta'ala. Och alla är ansvariga för sina handlingar. Vi gör det vi kan och sen är det till Allah och vi förlitar oss på Allahs rahma liksom. Alhamdulillah. Jag förstår inte hur man jag tror att det är många som inte är muslimer som ser detta ske, som verkligen går i kras in i sina inre, som har byggt som har byggt sina liv, sin livsåskådning på att så att säga västvärlden är god. Precis. Mina värderingar är goda och sanna och objektiva och liksom. Som ser att jag menar det ni vet jag tänkt på, det finns nästan en hel genre så amerikanska filmer som bygger på att man att någon får se en film av någon som blir dödad och så är det fruktansvärt, det finns såna scener liksom så här tv-serier. Alhamdulillah, ni sitter inte och tittar på sånt, men jag kollar på sånt skräp ibland liksom. Att sånt mög. Jag kollar på sånt mög ibland. Och då är det liksom, men då förstår man vilket enormt psykologiskt trauma det är att se en film, och det är ett barn som blir mördad och man får se ett barn som dödas och så bygger man en hel historia kring detta. Ja. Den här filmen, vad som händer och folk blir galna, de spårar ut totalt för de får se den här filmen. Så True Detective var en sån, hade en sån tematik och så vidare, det finns andra såna filmer. Och jag tror att det är många människor som ser detta som inte har alhamdulillah, vi har till slut vår tro, vår kunskap, vi vet alhamdulillah att det finns rättvisa. Det finns rättvisa. Till slut kommer det finnas en rättvisa för alla. För alla. Och, men jag tror det är många som inte har det. Som bara ser detta och som inte vet, som inte kan förhålla sig till det. Ja, men jag tror det ser ut som att vara en tendens i Sverige nu. Och jag kan ha fel, men det känns som att väldigt många typ öppnar upp ögonen för islam, och jag tror att det har mycket med det du snackar om precis att göra, att man får sin världsbild krossad lite, att man har sett sig själv vara i det vinnande laget och på den goda sidan, och sen när det i media har blivit tydligare än någonsin att så är inte fallet, så blir man förvirrad och konfunderad. Mm. Och då antingen så hamnar man i typ någon slags förnekelse och bara, nej men låter sig fortsätta hjärntvättas eller whatever. Mm. Eller så leder det till reflektion, för att jag har sett en tendens på att väldigt många blir muslimer i Sverige. Mm. Och många utav dem är etniska svenskar som börjar närma sig islam. Och om man kanske inte faktiskt blir muslim, åtminstone att man tar ett steg i ett närmande och försöker förstå, och jag tror mycket hamnar i typ, men var kommer den här inre styrkan? Du vet, så som du var inne på innan, om att vissa har hittat något och andra bara går runt och letar inte ens. Ja. De som har hittat någonting, vad är det de har hittat? Hur gjorde de? Ja. Hur har det förändrat dem? Jag tror det är många som börjar vakna upp i de tankarna. Och inshallah det ska bli fler. Jag vet inte, är det något ni har upplevt att det är fler som... Jag vill bara säga att det verkar vara något strul med ljudet. Okay. Det har varit strul sedan början. Aha. Jag vet inte. Först så sa de att våra mickar inte funkade. Min funkar. Ja, din funkar. Din har funkat, alhamdulillah. Det är det viktiga. Du är exakt. Vi snackar om mögen. Ja, för oss. Det är kanske Allah som tystar oss. Det var en Ja, precis. Han gjorde en dra under bordet, du vet. Hela Småland. Skåningarna blev muted. Ja, ungefär. Och sen så
satte jag på den, då började eka. Nu har jag på bara den. Så får vi se hur. Om det är någon som tittar, som är duktig med ljud, hör gärna av er, sträck ut en hjälpande hand. Vi tackar inte nej till hjälp som erbjuds. För när vi spelar in våra egna avsnitt så har vi aldrig problem med detta här. Nej, men varje gång det har varit en tredje mikrofon inkopplad, samt att det är live. Ja, men nu precis. Säger alla att nu är det bra. Ja, men det är, nu kör vi till denna här. Ja, ja, det får det vara. Okej, men då är det inte de här alls. Då är det inte de alls. Okay. Så de kan vara där för utseende. Ja, men det ser bra ut. Ja, det, men ta den så här. Okej. Okay. Okay, ja. Är det något vi har sett? Alltså, är det något jag har sett? Att ja, det, för att ta oss tillbaka. Är det någonting som ni har upplevt att det som har skett att människor har blivit mer öppna och dras lite mer mot islam? För det känns som att folk konverterar typ i en högre takt. Absolut. Vi har haft alhamdulillah bara på någon veckor liksom jättemånga konvertiter. Mm. Liksom, och vi ser att det sker liksom på andra håll i Sverige. Men det sker likaså på andra håll i Sverige. Jag ser också att det är allt fler muslimer som kommer till moskén. Ja. Och detta var innan ramadan. Så det är inte bara ramadanfaktorn som brukar finnas där. Utan allt fler kommer till moskén. Jag blir kontaktad av allt fler. Jag har sett många engagera sig också. Yeah. Många muslimer som tidigare inte har skrivit något om något annat än vad de fikade igår liksom, och bilder på senaste måltiden. Helt plötsligt är väldigt engagerade och skriver om Gaza, om det som sker. Och alhamdulillah, det finns hikma. Allah har visdom med allt. Och jag tror att vi... Det finns ett uppvaknande på något sätt. Har ni, om jag frågar båda och börjar med dig, Sheikh, har du något råd till folk som känner sig hjälplösa i en situation, som har hamnat i en ofrivillig likgiltighet inför Palestinafrågan och folkmordet som sker? Förstår du min fråga? Ja, men det som jag nämnde tidigare tror jag är en viktig del, att förstå att vi alla är en del av kampen. Alla människor, särskilt vi som muslimer som har fått det kallet, som har fått budskapet från Gud om att vara... När muslimerna kom till Persien, till persiska riket som var ett stort rike, och det kom liksom araber från arabiska halvön, från öknen liksom, och kom där till persiska riket, så skickades en av generalerna ut, persiska generalerna ut, och frågade: vem är ni och vem har skickat er? Då sa de: nahnu qawmun ibta'athana Allah, vi är ett folk som Gud har skickat. Det är viktigt att varje muslim ser sig som sänd av Gud. Varför? Vi är ett folk som Gud har skickat för att befria skapelsen från att dyrka tjänare till att dyrka tjänarnas herre. Så att det var det de sa. Och från denna, och att befria människan från denna världs trängda tillvaro till eftervärldens vida verklighet. Så att det var deras svar, de här ökenaraberna. Och det är ett budskap till mänskligheten. En av mina lärare från Tarim kom en gång på besök här i Danmark, till Danmark och Sverige, i samband med, efter de här karikatyrgrejerna och så vidare. Habib Qadim. Ja. Och han blev frågad liksom, ja men Jemenit, världens fattigaste land, och så här, vad har du att lära oss liksom, vad har du att ge oss? Då sa han: inte mycket mer än att vara en människa. Att vara en människa. Det handlar inte om de här du vet, på arabiska brukar man kalla modernitet för utveckling, tatawur. Alltså att det här är utvecklat. Utveckling ligger inte i teknologi eller i lyx och bekvämlighet. Utveckling ligger i själens utveckling, moralen, att vara fullkomn, att vara utvecklad som människa, att vara mänsklig fullt ut i det syfte du var ämnat till att vara som människa när Gud skapade dig. Så att att vara del i det här är allas vår plikt som muslimer. Det finns ingen tid för likgiltighet. Det finns ingen tid för att bara känna
du har en roll att spela, vi har alla en roll att spela i striden i Gaza, i strid. Så som alla muslimerna hade en roll att spela i striderna vid Badr, eller striderna vid Tabuk, eller striderna vid de här, alla muslimer hade en roll i det. Det minsta du kan göra är dua, det minsta du kan göra är att synliggöra, att uppmärksamma, att uppmuntra, att det finns så mycket att göra. Att bara vara en god muslim, att stå för sanningen i en tid av, att vara det där ljuset i en tid av mörker, är du en del av det. Jag tror det är viktigt att vi erkänner det, att vi säger det som det är, det är så vi ser det. Mm. Det är så vi ser det, det är ingenting vi sätter under bordet liksom. Här är alla lika. Nej, ja, visst, men detta är vår uppgift, detta är vad vi har fått från Gud. Mm. Jag tror alla muslimer, man bör känna det lite grann. Mm. Allahu alam. Vad skulle du säga? Har du något tilläggare? Nej, alhamdulillah. Det, så är det verkligen. Det gäller inte bara situationen i Gaza. Alltså det, jag tror att det är läkemedlet för hela vår umma. Mm. Jag tror det är läkemedlet för vår umma. Att vi börjar se oss som utsända. Mm. Utsända av Gud. Mm. Istället för bara flumma runt, vad gör jag här? Och hamna i detta, den moderna riktningslösheten. Mm. Och den för den är så normaliserad här. Den riktningslösa är så normaliserad här. När jag hade varit i Tarim, som du nämnde, som den här mannen kommer ifrån. Och jag var där bara en och en halv månad. Men där har allting riktning. Där är, nu gör vi detta och sen detta. Och allt, och riktningen är alltid mot Gud. Allah. Mm. Det är alltid Gud. Det är alltid Allah som har något annat. Det är, vi ska be, sen ska vi äta så vi kan gå upp och be. Sen ska du gå och lägga dig så du kan gå upp och be. Och sen ska du läsa det här så du lär dig detta. Och sen kan du gå och köpa en sjal, för det är sunna att ha en sjal. Så här. Allt är liksom det. Och sen landade jag i flygplatsen i Kairo. Tyskland. Ja, Kairo var en annan historia. Men där är de ju riktningslösa på ett annat sätt. Det var en bra beskrivning. Egypten är riktningslösa. Det får vi ta i ett annat tillfälle. Ja, men i Tyskland. Men i Tyskland då, på en sån modern fin flygplats som folk går till. Man går och köper kaffe och man går och gör det ena och det andra. Liksom går runt i affären. Och det som verkligen slog mig när jag satt där en timme. Sen försvann det, sen trädde jag själv in i detta. Men det som slog mig var, vad riktningslösa människor är. Mm. Vad riktningslösa vi är här i västvärlden. Jag går runt, jag kanske ska gå och köpa en kaffe eller ska jag göra det här. Eller, alltså man har ingen riktning, ingen avsikt med det man gör. Mm. Och när man inte har en avsikt med det man gör, så är det för mig själv i alla fall. När jag inte har en avsikt med det jag gör, då blir det bara att det spills ut. Mm. När det inte funkar, för då gör jag något för att det ska funka. Då håller jag på och postar och grejer för att, ja, men jag gör det för att det måste fungera, det som jag gör. Och sen när det inte fungerar, då var det meningslöst. Mm. Men om man tänker som du beskriver, jag gör det för Gud. Mm. Om det inte blir resultatet som jag har tänkt, alhamdulillah, jag gjorde det för Gud. Ja. Och då kan man fortsätta, men annars hamnar man lätt i den där besvikelsen, apatin. Mm. Kan de bara fortsätta att döda folk? Mm. Kan detta bara pågå? Kan det bara? Då hamnar man i detta. Ja, men okej, okay. Då är det så. Huh? Och det, så. Den, jag tror den delen också har, alltså för mig i alla fall personligen, väldigt tidigt var att när man ser det lidandet de har fått genomgå, så tänker man, okej, okay, jag är inte bättre än dem. Varför ska inte jag lida lite grann? Mm. Mm. Varför ska jag inte kämpa? Varför ska jag inte göra det? Yeah. Okej, okay, det kommer kosta mig lite grann här och där. Yes. Eller det kommer... So what? Yes. Vad är det i jämförelse med vad? Vem är vi i jämförelse med dem? Mm. Vem ger mig rätten till att leva ett bekvämt liv när mina syskon inte gör det? Yeah. Det är inte värt någonting. Så att den och jag tror många muslimer har fått den här känslan i sig, och därför de engagerar sig faktiskt. Och att man står framför dem. Alltså jag har faktiskt tänkt, det var en grej som hjälpte mig med den här. Det var för då och då har det ändå varit någon som skriver, det här är antisemitism, och det kommer sådana i kommentarer liksom. Mm. Och då blir jag omskakad. Jag tycker det är obehagligt, naturligtvis. Mm. Av olika skäl, bland annat för att det är obehagligt att vara en antisemit. Mm. Men också för att det är en anklagelse som bara klistrar sig fast på en. Ska jag fortsätta? Vad ska jag göra? Hur ska jag? Alltså jag bara blir omskakad. Men det som hjälper är att faktiskt tänka,
Om jag kunde, för om jag kunde, om vi kunde, så skulle vi stå framför. Jag skulle stå framför ett barn och säga, ni får inte döda det här barnet. Mm. Det är klart man skulle göra, och det är det man gör. Precis. På sitt bristfälliga sätt. Ja. På sitt, man kan inte göra det. Men okej, men det minsta jag kan göra är att skriva en text och säga, det här är fel. Mm. Det här är fel. Man får inte döda barn. Man får inte göra det. Det är inte tillåtet. Mm. Mm. Inte för att jag har hittat på det. Det är sanningen som från Gud. Ja. Ja. Subhanallah, Allah musta'an. Alhamdulillah. Jag tror det finns, det är fortfarande inte över. Mm. Och det kommer inte vara på. Just när man pratar om Gaza så, och Palestin generellt sett, alltså det har hållit på i över 100 år nu sedan britterna först satte, kom in där liksom. Och jag vet inte. Det är många som pratar om det här med lösningar hit och dit, och alltså om vi inte löser, du vet, det här med att förlita sig på alla möjliga. De ska lösa det, amerikanerna ska lösa det, de måste medla, de, ja, jag vet inte, jag, för mig det, ja, det känns inte rätt. Det känns inte rätt. Jag brukar tänka i saker och ting, vad hade sändebudet sallallahu alaihi wasallam gjort om han hade varit här? Och att försöka göra det så gott som man, så gott man kan liksom, efterlikna det eller närma sig det. Det är inte alltid så lätt såklart. Alla omständigheter och liknande är förändrade, men i själva riktningen i alla fall. Vilken riktning? Allah alam. Må Allah hjälpa oss. Må Allah hjälpa våra förtryckta syskon i Palestina. Och runt om i världen. Runt om i världen. Utöver det. Är det någon som känner att man vill tillägga någonting? Hur långt har vi kommit? Jag tror vi har kört in 45-50 minuter. Ja. Du sa att har du haft kontakt med andra i författarbranschen och så vidare? Jo, men det finns en del som, det är många författare som skriver om det. Det är många författare och poeter och sådär som är engagerade och skriver. Som inte är nödvändigtvis muslimer. Som inte är muslimer nödvändigtvis. Men nästan alla är pikant nog, det man brukar kalla för rasifierade. Alltså blattar, som vi säger här på. Ja, precis. Som vi säger i podden. Eller i Malmö. I podden. Ja, i Malmö, podden. Ja. Alltså, de är... Vi har fått lite kritik för att vi använder sånt. De känner sig kränkta, andra känner sig... Alla kan inte bli nöjda. Nej. Sker. Ja. Och nästan alla är rasifierade, säger man, i kulturvärlden. Vi säger. Vi lever inte. Annars blir jag cancelad. Nej. Jag måste ju leva där. Ja. Så, och nästan alla är det. Okay. Många är det, en majoritet är det. Mm. Och jag menar, det är en fråga om rasism också, detta. Väldigt, så väldigt klart. Tydligt. Det är en så fråga klart. Om rasism. Och om man inte är impregnerad med föreställningar om att vita människor är värda mer. Då är det frågan självklar. Ja. Alla, för mig är det så. Mm. Alla som håller på sig, det här är komplicerat. Och det finns två sidor och det är så svårt. Yeah. Det är för att du har en föreställning om att vita liv är värda mer. Mm. Om ett vitt barn dör, då ska vi döda 10 000 bruna barn. Mm. Det är för att du har den föreställningen. Som är gammal, kolonial föreställning. Mm. Man har gjort sådana här. Det är egentligen inte något unikt med Israel. Men många säger, invändningen som kommer, Israel är inte vita. Mm. Vad är det? De är också själva, de är inte. De är också minoritet. Men pratar vi om typ sanna israeler nu? Nej, pratar vi om polacker och slovener och... Okej, så det finns olika saker. Okej. Om vi pratar om israeler... Mm. Det är också, du vet, det är det här, de här begreppen blandas hela tiden. Judar som folk är ju inte nödvändigtvis vita. Så vi snackar om palestinska judar. Det finns alla möjliga slags judar. Alltså även vita judar i Europa är ju fortfarande minoritet. Mm. Och har varit utsatt minoritet väldigt länge. De har ju varit rasifierade. Mm. Jag vet inte, inom kulturvärlden definieras de som rasifierade. Jo, men det är de. Alltså, naturligtvis, det är klart. De är en minoritet. I Sverige så är judiska människor en minoritet. Ja, precis. Och...
Och men, är då på vilket sätt kunde man säga att, nu är det mest semantik kanske, men det är ändå, det bär mig ändå med sig viss, och det har, jag har hört diskussionen föras. Är då israeler, är det två mellanösternländer som alltså är min i bild är konflikt här, som man brukar säga? Eller är det vita? Mot... Det är ju, det, min bild är väl så här. När de själva artikulerar vilka de är, när de själva berättar vilka de är, då säger de, vi är och bombar människor i Gaza för att skydda västerländska värderingar, västerländska europeiska demokratiska värderingar. Vi är västerländska. Yttersta fronten. Vi är den yttersta fronten i kriget mot de bruna massorna. Som säger inte bruna massorna, men mot IS. De första israeliska, alltså de första sionistiska ledarna använde ju till och med rasistiska begrepp om svarta eller bruna eller liknande. Visst, det gör de fortfarande. Och det var ett kolonialt projekt från början. Mm. Så kolonialt, intressant nog, så att de tidiga sionisterna, de hade något som hette Uganda-planen. Känner ni till den? Ja, jag har hört Uganda det. Ja, precis. Som var, som gick ut på att, därför att de var en minoritet i Europa som sökte ett hemland. Mm-hmm. Som sökte ett hemland. Och eftersom, om man var en europé, en religiös minoritet, europeisk, en religiös minoritet, det var en möjlighet att kolonisera en annan del av världen. Mm. Det är, i någon mån så är ju Amerika, alltså USA är ju också liknande, ja precis. Puritaner och kristna, religiösa avarter kristna. Liksom, som flydde dit, så att säga. Så man kan vara både och. Mm. Man kan vara en fördriven minoritet och se sig själv som, men vi är också vita och därför ska vi åka och kolonisera. Det är så det verkar vara för de ursprungliga, och fortfarande än idag för många sionister såklart, men även... Och jag tror att intressant nog fick jag reda på att deras första bank, eller den här banken, kallades för Colonial, Zionist Colonial, Jewish Colonial Bank eller någonting. Ja. Alltså att man såg det som tydligt, explicit, uttryckligen, som ett kolonialt projekt. Och man såg det även, man har ju sett det sen såklart i kolonial, stora kolonialmakterna, britterna och sedan amerikanerna, deras förhållningssätt har ju varit väldigt tydligt. Och jag menar det här, ni vet det här administrative detention, administrativt förvar som de pratar om, där man griper någon utan anklagelse, utan rättegång, utan någonting. Man säger bara, du hamnar i administrativt förvar. Det är i sig en lag ifrån den brittiska kolonin, när britterna hade koloniserat Palestina. En kolonial, gammal kolonial lag. Det visste jag inte, intressant. Så jag menar, de där spåren finns överallt. Överallt. Det är därför irländarna är så tydligt pro-israeliska. Pro-palestinska. Därför att de har erfarenhet av britternas fruktansvärda våld. Ja. Som, och för att återvända till Uganda-planen då, så var det att, vad heter han, Herzl? Vad heter han? Theodor Herzl, ja precis. Som är sionismens anfader. Han hade det här projektet. Vi ska göra en koloni i Uganda, Kenya. Okay. Skulle, kring sekelskiftet då. 1906 tror jag det var. Så de hade ganska långtgående planer på att det skulle bli en koloni där. Inte riktigt i Uganda, men det hette protektoratet Uganda. Så egentligen är det Kenya. Typ alla Sydafrika. Ja, det var det på något sätt. Liksom. Mm. Sen, men på tal om det här med vithet då. Då ville de vita brittiska kolonisatörerna som bodde där, de sa, vi vill inte ha dem där för att de vill inte ha de judiska. Yes. Och okay, därför, bland annat därför blev det inte av. Sen var det ju naturligtvis så. De ville vara i Palestina. Så jag menar, okej, jag pratar lite slarvigt när jag säger att det är för att de är vita, för man tycker vita människor värre med. Men... jag menar att människor som de identifierar sig med i alla fall. Ja, och de som, när vi tittar på dem, när västvärlden, när världen tittar på dem, när världen tittar på den här situationen i Gaza. Vilka identifierar de sig? Vilka är viet? Vilka är de? Om man tittar på det och tänker, nej men det här är komplicerat. Mm. Det är inte så lätt att veta vad som är rätt och fel när det har dött 13, 14 000 barn. Ni vet, förlåt, jag pratar med er som att ni inte fattar det. Men om man kan titta på det och säga, men det är komplicerat. Då är det för att man värderar
de israeliska liven mer än de palestinska. Yeah. Och då menar jag nog ändå att alltså, om man tittar på historiskt, när har det varit så att varför gör man det? Är det bara något mystiskt? Nej, det är bara råkar vara så. Liksom, ja, är det för att israelerna är så fantastiska och palestinerna är så hemska? Mm. Det kanske de kan låtsas. De, det är ju det de försöker låtsas på hela tiden. Då, det är narrativet Hamas, som förs fram. Hamas gör det igen och det andra. De har sina skolböcker. Ja, de kommer där tramset. De har ju... Ja, men de israeliska skolböckerna, de är jätte multikulti. Ja. Vem som helst kan ju titta på en film ifrån en vardag på Västbanken och se hur barnen behandlas, palestinska barn. Jag tror att de behöver läsa en skolbok. Ja. Jag ställde den frågan till en mamma från Gaza i ett av samtalen i förra året eller förra året. Där jag liksom sa, ja men många här säger att ni lär era barn att hata judar. Mm. Och då var hon, vi behöver inte lära våra barn någonting. Mm. Våra barn växer upp här i denna helvete, alltså i denna verklighet. Mm. Ingen behöver lära någon någonting. Mm. Det kommer, alltså du vet. Ja. Så att det då är barn inte dumma liksom. Klart, Alltså jag tror tvärtom. Alltså jag menar, jag tror tvärtom att man måste lära sina barn att inte. Ja. Det är de och det är så. Det sker. Jag vet att det sker. Att nyansera hatet liksom. Ja. Det här är inte alla liksom. Det, du måste förstå, det här är människor, bla bla bla. Jag vet att det sker. Ja. Mm. Och det fick jag också fram i samtalet med den här modern då. Men ja, det är subhanallah. Så är det. Men Alhamdulillah. Barakallahu fikum. Som alltid underbart att sitta med er båda och diskutera. Det har kommit några som har skrivit kommentarer. Ja, vi kan vet inte om det är någon fråga. Fram till dit så är det inga frågor. Nej, Allah. Det måste vara Söpo. Som sabbat var Micke. Okej. Adrian tackar för våra ord. Mashallah, Adrian, vår kära vän Adrian. Yes. Kul att se att du är med oss. Alltid med. Ska vi se, ett vackert sällskap. Här, Akram Abdo. Salam, alaikum salam. Ett vackert sällskap, ni lyser, mashallah. Kan muslimers svaghet i följd av mindervärldskomplex klassas som ett av hjärtats sjukdomar? Vad är i så fall botemedlet? Hälsningar Akram. Vad säger ni? Hur ska vi göra? Det känns som väldigt tydligt en fråga. Självklart. Och det är botemedlet som jag brukar höra från mina lärare är ju att inse värdet av la ilaha illallah. När vi inser av värdet och hur tungt det är så finns det ingen anledning till att ha mindre världskomplex. Att bara bära denna innebörd inom sig, la ilaha illallah. Mm. Att tillhöra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vet, människor söker styrka och stolthet tafahur i massa tillhörande. Imam al-Ghazali nämner det i Ayyuhal Walad. En del gör det i sin släkt, andra gör det i sin militär liksom. Man söker styrka genom tillhörighet. Vi tillhör Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vår mästare är Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hur kan man se ner på sig själv efter att tillhöra honom? Med alla våra brister, bara att få tillhöra honom, bara att kalla sig för Muhammad, att vara en som tillhör Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så jag tror att inse värdet av la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Det ska leda till styrka och inte till svaghet. Såklart. Det finns inte någon annan. Om inte styrkan är i det. Om inte upplysning är i det, om inte kunskap är i det, om inte moral är i det, om inte höghet är i det, vad är vad annat? Mm. Och det är därför Allah säger i Koranen, la tahinu wa la tahzanu. Bli inte för svag, eller nästan förnedra inte er själva. Och hamna inte i någon sorg eller apati. Eller, det är svårt att översätta de där. Ni är de som står överst om ni har tro på Gud. Mm. Alltså, tron på Gud är det som upphöjer våra tillstånd, upphöjer våra själar, upphöjer vår moral, upphöjer vår motivation, upphöjer vår... Det är inte oss själva, utan det är genom Gud. Så om vi verkligen tillägnar oss Allahs parentäras, tror jag.
Ja, Rob. Vi hittar lösningar. Får jag säga en grej? Ja, visst. Lägga till. Som en av mina lärare har sagt. Som dina lärare också, tror jag. Men som handlar om att det är viktigt att göra dua alltid för människor när man rör sig i landskapet. Och han sa det, poängterade det till mig specifikt i Göteborg då, liksom, som är grått och folk sitter där i gråheten. Så det är väldigt viktigt att du gör dua när du sitter på bussen, spårvagnen, när du rör dig bland folk. Gör dua för människor. Gör alla vägleder med människor. Visa vägen för de här människorna. Och det har jag märkt, det löser upp. För det där med mindervärdeskomplex, man går också in i en dynamik där man först har mindervärdeskomplex och sen blir man falskt arrogant, eller man, jag kan bli det, men jag är också tung, kolla på de här, de fattar ingenting. Jag går in i det direkt, för att jag egentligen är såhär, men jag har en konstig mössa på mig, vad tänker de om mig? Och för att negera att jag bryr mig om vad de säger, så måste jag tänka, de fattar ingenting. Och så går man, men Rahma. Yes. Men och för när man gör en dua, när man har rahma mot dem, alltså man är barmhärtig mot dem, man ber Gud att vägleda dem, för oss, det är också där vi har vår styrka. Genom att vara såhär, jag kan inte göra någonting, det är inte jag som gör något, men jag kan göra dua till Gud. Och det är samma sak som du säger, den som sitter på spårvagnen och ber till Gud, hur kan han vara något annat än den mest ljusstarka människan? Hur kan han se ner på sig själv? Man kan se ner på sig själv, men Gud. Ja, precis. Alhamdulillah. Fanns det någon mer kommentar? Ja, det finns, ska vi säga här. Israel är de vitas projekt. Det är det som är avgörande oavsett Israels blandade etniska bakgrunder. Dessutom Israel styrt av de vita judarna. Ja, det finns ju en intern, det har ju funnits en intern... och finns fortfarande till hög grad, vad jag har förstått, med de här, de europeiska judarna, Ashkenazi-judar, som i princip blev överklassen, och där andra arabiska judar och etiopiska judar och så vidare varit väldigt utsatta. Jag fick, vem var det jag pratade med om det här med, vem var det han berättade om, någon som vars familj, det var häromdagen, han har en släkting som är jemenitisk jude, bosatt i Palestina, och där de, det hade kommit ut efter några år då, efter en tid, att de hade beslagtagit jemenitisk-judiska barn. Just det. Från deras föräldrar och satt dem hos europeiska judar. För att whitewasha dem eller vadå? Typ för att lära dem etikett. Jag vet inte exakt varför, men att det här hade skett. Och det här var då den här personens släkting, den här personen också jude, släkting, som sa att de hade kommit för, alltså barnen då till de här föräldrarna, där mamman var jemenitisk judinna, sa att ja, faktiskt vårt första barn försvann också så här. Och de hade inte ens fått höra, de hade inte känt till det här förrän då hon tog upp det. Mitt första barn kom, och de sa att barnet hade dött. Och när pappan hade sagt vi vill se barnet, så hade de sagt nej, det är för sent, vi har redan begravt det. Och man vet inte vad som har hänt. Spännande. Antagligen var det ett av de här barnen. Så det har ju funnits väldigt mycket sånt. Och rasismen finns ju än idag, vad jag förstått. Och den är då, tänkte jag då är det ändå internt judiskt. Tänk då hur man ser på araber. Uff. Och muslimer. Där de av, jag vet, extremistiska judar, vilket är ganska många nu i Israel så att säga, inte ens ser dem som människor. De ser att, de anser att deras själar inte är fullt ut mänskliga själar. Alltså detta är en, det här är verklighet. Och det är retorik som deras ministrar och lärare använder. Precis, det är retorik som sipprar ner sen och tar sig andra former. Det kan finnas någon andlig grund och så här teologiskt. Alltså vi kan ju känna igen ibland att ibland finns det saker i religionen som kanske inte förstås helt om det tas ur sin kontext. Men du kan tänka dig här i denna kontexten. Hur det är, liksom. Och det blir inte konstigt när man säger att de är djur och ska behandlas som djur.
Nej, det är självklart. Och det är intressant hur man, när muslimer gör brott, dödar och så vidare, då är det direkt koppling till det religiösa. Mm. Men när nu judar gör det i Israel, så är det väldigt få som analyserar judendomen. Mm. Och säger, ja, men finns det saker där som gör till att de här extremisterna är judiska extremister? Ja. Men alltså, det, den här liberala... Även om jag vet att det finns judar som själva är medvetna om detta och pratar om detta, så är det väldigt få i samhället som pratar om detta. Mm. Men det finns alltid två... Jag tycker en sak som har, som har avslöjats är att det finns alltid två oförenliga principer i väst. Så antingen är det, nej, det där ska man inte alls prata om. Mm. Alltså, vi ska vara superantirasister, vi ska absolut inte gå in i det där, man ska absolut inte koppla, alltså gå in och titta, läsa Talmud, vad står det där? Det där är bara löjligt. Liksom. Men sen när det gäller muslimer så är det, nej, men vår princip är att man ska kunna prata om allt. Det är viktigt att kunna prata om allt, det är vår princip. Att allt måste man kunna prata om. Naturligtvis är detta jobbigt så. Men du, nu måste vi ändå gå in och gräva i hadither och hitta det ena och det andra och elda koraner och det ena och det andra och det tredje. Men det är för att det alltid finns. Jag har jobbat mycket med teknik, de här. Ja, visst. Man har två olika principer och applicera den ena och sen den andra. Dubbla måttstockar. Ja, det är klassiskt. Jag har jobbat med de här frågorna internt, alltså i det muslimska, med, efter allt det här med ISIS och liknande. Jag har ju berört så mycket av de här frågorna och jag vet ju att tolkning har en viss roll, men ofta väldigt begränsad. Så jag kan ju förhålla mig till det, men att man inte ens pratar om det på det sätt som man gör när man talar om muslimer, det säger ganska mycket. Kanske. Ska vi men se? Men det är mer för att de inte gillar muslimer än att vara omsorg om judar, tror jag. Jag tror att det är också en grej som jag tror att israelerna själva vet att den riktiga vita västvärlden kommer också överge dem när det inte passar. Jag vet, det har jag fått sagt till mig av judar många gånger. Ja. De litar ju inte på majoritetsbefolkningen. Nej. Och det är därför de ser ju Israel som en slags garanti. Mm. Det är det argumentet många av dem använder. Ja. För att de inte litar på västvärlden. Men sättet man har gjort ja, det. Har ju, man får inte döda barnen då. Precis, precis. Men rättfärdiga inte fortfarande att man etnisk rensar och beslagtar folks mark och det ena och det andra. Allt möjligt som gjorts folkmord i stup i kvarten. Ska vi se. Samir säger, underbart avsnitt, min fråga är att högern verkar gå i arm med Israel. Detta ser vi överallt i väst. Traditionellt sett skulle nog högern vara mot Israel på grund av deras judiska identitet. Vad tycker ni? Ja, har vi sett med SD. Vi gjorde ett avsnitt. Ja, vi gjorde ett avsnitt där som kallades Lika barn leka bäst. Yeah. Som handlar om att Jimmy Åkesson besökte ju Israel och någon minister där efter att ha velat göra det tidigare men sen blivit nekade. Så Lika barn leka bäst. Kolla på det avsnittet. Ja. Yeah. Och det är ju för att de i grund och botten är, alltså det är ju högerextremism eller man ska säga nationalism. Ska vi se, det var också en story om barn i Brasilien som föddes på grund av sina och blev dumpade ute på gatan i olika Mossad-agenter hämtade sig. Religionskritik är lika med islamkritik. Mm. Lite det har ju blivit så. Yeah. Det har ju blivit så. Vet du, jag såg, det var en sketch, det var ett tag sedan, så går runt på stan och stoppar folk. Mm. Och säger, du får jag lov att läsa några verser ur denna heliga skriften till dig. Mm. Och sen vet jag inte om de har satt upp det med att det är en mörk kille med skägg eller något sånt. Och så börjar han läsa då, så typ, ja, och vid gryningen så ska ni slakta dem vid bla bla bla. Du vet sån här i det här stycket. Och sen de bara gissar, vilken bok är detta? För det där måste ju vara Koranen. Och bara, nej, det här är andra Moseboken. Och sen den andra, nej, det här är Johannes evangeliet. Nej, det här är... Och tar man inte nu ordagrant, jag bara menar som exempel att det kom ifrån Bibeln och ifrån Toran och ifrån andra skrifter och inte en enda utav dem var ifrån Koranen. Men det visar lite typ att men sånt här kan bara komma ifrån islam, för det är ju de som är barbarerna och det är de som är extremister liksom. Alhamdulillah, de är barbar, de civiliserade precis gör som de gör.
Alhamdulillah. Om det är det som är att vara civiliserad, så vill jag inte ha med det att göra. Nej, då är vi är nöjda med så som vi är. Vet du vad, det fick man att tänka på sina, innan jag skulle åka till Mauritanien. Mm. Så hade jag sagt, och för de som inte känner till Mauritanien, det är mitt ute i Saharaöknen liksom. Det är bara sand överallt. Och då hade jag sagt någonting med, ja, det ska bli intressant att se hur det är att leva primitivt. Och då sa du till mig, du bara, nej, det är vi här som är primitiva. Mm. Här har vi en knapp för allt. Där ska du ut och komma i kontakt med det verkliga livet. Mm. Att om man vill äta så måste man fixa sin mat. Om man vill ha ljus så får man fixa ljus. Mm. Och så vidare och så vidare. Det var bara en tanke som slog mig. Ja, men det är just det här där vi har fått de här koncepten framställda till oss som det peak of existence, en pinnacle of development och du vet, enlightenment, upplysning, allt det är så vi har blivit matade i att växa upp här. Ja, nej, men det och så, då ser man det andra som primitivt, men när du ser, när du kommer ner till de här platserna som är så kallat primitiva och ser att här är människa, alltså själ, hjärta, ruhaniya, det är alltså, du vet, äkthet, äkta, exakt, det är äkta, exakt. Och då bara, det här är bara fasader. Yeah. Du vet, gurkan ser likadan ut här som den gör i till exempel Libanon. Jag brukar jämföra gurkor, du vet. Men smakar helt olika. Det här ser ut som en gurka, det där smakar gurka. Yeah. Yeah. Det är en skillnad. Mm. Det som är ett växthus smakar inte som det som är under sann sol, riktig sol i jord. Liksom. Svenskar tror att de har ätit mango. Ja. Nu kommer detta mangosnacket. Ja, mangosnacket. Vad är det? Pakistansk mango. Mangosnacket, det är från min farsa. Ah. Nej. Ja, min farsa körde alltid den. Ja, du tror att du vet vad mango är. Så att du käkade mango. Så hällde man så socker på. Nu snackade om det förr. Kommer du inte ihåg kulturen? Jag var faktiskt inte där. Det är inte en kritik. Jag tänkte, vad händer här nu? Han bara, detta jäkla mangosnacket. Pakistanska mango. Pakistansk mango. På tal om pakistansk. Men vi har ju varit just det. Förlåt. Nej, det är helt okej. Okay. Jag har bara hört det hela min uppväxt när jag satt och åt mango som min farsa då, men, som är från Uganda. Men vi alla tre har ju varit i Tarim. Ja. Den mangon de har där, den är inte långt ifrån den pakistanska. Den de säger biduni shab. Alltså den utan sån här grova fruktkött. Och smakar du kalbethor? Nu det märks att vi ska bryta fastan snart. Ja, Allah. Oxhjärtat mangon. Som de har i Karin. Den är egyptisk. Nej, jag höll mig till de gula. Jag höll mig till de gula. Men det är den de gjorde juicer och sånt då kanske. Nej. Khair, inshallah. Ja, klockan är mycket. Vi ska snart bryta fastan. Alhamdulillah. Men vi tackar alla våra tittare för, som har varit med oss idag. Barakallahu fikum. Och vi tackar vår älskade broder som har kommit hela vägen ner från Göteborg för att sitta med oss. Vi är ärade och hedrade utav din närvaro och ditt sällskap. Alhamdulillah. Och till er där hemma, som vanligt, glöm inte att prenumerera, likea, kommentera, sprid vidare. Vi ser vad ni gör och vi uppskattar det, så fortsätt med det. Nästa avsnitt blir på lördag och det är tillsammans med vår kära broder Amanj Aziz. Dock så kommer det ske lite tidigare på dagen. Jag tror det är från 14.30 till 15.30. För sedan, han är i Malmö just den tiden. Han är också från Göteborg ju. Men han sa att vi kan tajma det. Så det kommer bli ett dagsavsnitt. Men det är på en lördag, så inshallah folk kan hänga med. Men som ni känner till så kommer avsnittet upp på vår YouTube-kanal ändå. Yes. Och det avsnittet kommer handla om det islamofobiska narrativet som propageras i media i huvudsak, med en massa andra detaljfrågor där runt omkring. Och om det är han någon, är ju en expert på det här. Han har ju den här Insane. Ja, insane.se. De har gjort en väldigt intressant granskning nu senast av Uppdrag granskning, som jag hoppas vi kan ställa lite frågor om. Ja, faktiskt. Men det får vi dyka ner lite i. Så att jag skulle säga det, att om det är någon man vill prata med om de frågorna, så finns det nog ingen bättre än Amanj, mashallah. Så det ser vi fram emot. Så tack återigen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.